Varmt välkomna till Köpmanholmen och till vår första programkväll här för säsongen. Jag hälsar er varmt välkomna. Under en år har vi haft många musikaliska kvällar på Köpmanholmen och många artister har haft möjlighet att uppträda här för oss. Och vår målsättning har alltid varit att vi ska kunna bjuda på variation. För det är många som önskar och önskar olika grupper och artister som kunde besöka oss här. Kvällens tema är folkmusik och musikerna som vi har engagerat för den här kvällen har länge stått på vår önskelista. Jag tror att många känner till att gruppen har turnerat utomlands, runt om i Norden, i Amerika, Australien och flera länder och fått uppträda på många scener runt om i världen. Gruppen har också medverkat i tv-program och gett ut skivor. Vi hälsar kvällens artister, musiker, Gebokryddorna med en ordentlig applåd. Välkommen allihopa. Det är roligt att det här är så smockfullt. Jag måste gå också se det allihop. Ja, det här som vi startade med var en sån här allmän menuett, säger Vejebo. I Böro kallade han till Böro menuett. Det beroende på varifrån man är och vilken variant man spelar. Nu ska vi ta en polska som vi kallar till Jebobowa. Thank you.
Nu ska vi spela en vals efter Viktor Andersson. Och Viktor Andersson är ju den mesta spelman vars låter vi spela. Det har startat med dem ungefär
cirka 1994. Så då var det ju allihopa flickor. Så här blir vi fortsättning på det. Så vi har hållit på med alla, det har varit samma det här medlemmar hela tiden i vår grupp. Eller några kommer med för ett år sedan. Ja, några är yngst som hon är här. Och det är bra att vi har fått en yngre vän. Det här, nu ska vi, jag hoppas att ni hör ditt bak. Eller känns det som att ni ska vara för långt bort? Vi har ju ingen förstärkning idag. Ni hör. Åtminstone känns det väldigt bra här och vi spelar att det svarar bra mot Tati och Vegan. Det här, vi ska nog framföra en menuett, Bläckas, Tillas menuett. Och det här, vi kommer att sjunga den här huvudmelodin. Och sen så spelar vi den som Viktor Andersson har spelat på band. Han gör mig spela stappa, tappförskjutningar och det har jag använt mig av i ostinatorytmen som vi kommer till höra. Jag tycker det är väldigt roligt och spännande att spela det här menuetten på grund av de här tappförskjutningarna. Ah!
detta är en låt som vi har kristnat i otroligt roligt. För att det är efter Viktor då igen, som jag hört på band. Och förstås, han säger inte vad han spelar, han bara spelar. Och vår skiva heter otroligt roligt och det är ju det som är det här. Därför håller vi på med det här, vårt musicerande. Jag tycker det passar bra med den här låtens namn. Thank you.
Vanligtvis så, när jag, de här låtarna jag spelade många av dem sen jag var 6 år eller sådär. Jag kom med i spelmanslaget då jag var 11 år, som enda dragspelare. Och alla de här låtarna så lärde jag mig på gehör. Så för det mesta så lär jag ju på gehör, och många gånger blir jag jättebesviken när jag ser noten, om jag måste teckna ner hur de här låtarna går. Så då jag ser noterna så blir jag besviken, för du har en helt annan uppfattning i hur det ska vara. Och man ser ju inte på papper, utan det är bara en uppfattning man har. Men nu ska vi ta en jig. Den är upptecknad i Ytterjeppo av Johannes Hägglund, och den heter Russell's Jig. Den har troligen då kommit från Irland med någon spelman, kanske till USA, och så har någon härifrån trakten då fångat upp den där och så kommit hem tillbaks. Thank you.
var till Australien 2004 och så spelade vi på en festival i Canberra. Och där hade de mästerkurser då. Och jag får in på en av de här kurserna och så höll på att spela en viss låt. Den hette Katarsis. Det var inte den låten som var i Eurovisionsuttagningen, den hette ju samma sak, men det var inte den. Den här är skriven av en amerikanska, ny folkmusik. Och jag köpte noterna för jag måste helt enkelt spela ut den. Så nu får ni höra den. Thank you.
Pirtingin ja sitten sillä vähän soittelinkin. Sitä Maijan masukkaa, josta Maija kovin tykkää. Ai, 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 järmäs, kuinka Maija minun arras. Onkin taskustansa karamellin, sano vielä pelimanni parras. Ai, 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 järmäs, kuinka Maija minun arras. Onkin taskustansa karamellin, sano vielä pelimanni parras. Från Jugoslavien, Makedonien. Vi ska avsluta med en skålpolska från Jeppo.
låter som ni ska ha i till. Ja, nej, ni får inte ge på smärta, ni får en vals. Jag tänkte göra lite reklam för vår sista skiva. Hon heter Otroligt roligt. Flera av de här låtarna som vi har spelat idag finns på den här.